Så där. Då ska vi titta på bergen här. Hur stor är sannolikheten att du under en 4 dagars semesterresa i bergen åtminstone får en dag med regn? Så vi tittar på hur sannolikheten ser ut. Så sannolikheten, så minst en dag regn. Hur stor är den sannolikheten? Ja, eftersom att det då kan vara regn en dag, 2 dagar, 3 dagar eller 4 dagar under vår vistelse, så blir det här enklast att lösa med komplementhändelse. Så det jag ska undersöka, det är 1 minus sannolikheten för inget regn. Så 1 minus sannolikheten för inget regn. Och sannolikheten då för regn, den vet jag. Det var 19 genom antalet dagar i juli, som är 31. Och så sen P, inget regn då. Så. Då är den då 31 dagar som är alla, minus som är 19 som det regnar på. Så det blir 12 dagar kvar av de här 31. Och nu när vi ska titta på alla de här 4 dagarna, så ska vi röra på det här sättet. Så sannolikheten, minst en dag regn är då lika med 1 minus sannolikheten för inget regn under någon av de här 4 dagarna. Och det är sannolikheten för inget regn, alltså 12 31 delar. Gånger 12 31 delar gånger 12 31 delar gånger 12 31 delar. Alltså 12 31 delar upphöjt till 4. Och så räknar vi det här då. 1 minus parentes 12 genom 31 slut parentes upphöjt till 4. Och det där då blir ungefär då 0,978. 78, alltså 97,8% sannolikhet att det kommer att regna minst en dag. Så svar, sannolikheten för regn, minst en dag under semestern är 97,8%. Sådär.